Okej, vi sitter här i Idolmötet med Stephanie Holmén och vi ska göra en utmaning här. Vi ska nämligen tävla i en alldeles rafflande frågesport signerad Gothenburg Horse Show. Och till vår hjälp har vi Vivica Lund som är sportchef här på Gothenburg Horse Show. Jag tänker att vi lämnar över micken till dig, så kör vi. Och då har jag 5 frågor och då blir det, har även en utslagsfråga. Aha. Så det går ut på att jag säger frågan och ni är snabba som 17 med ett svar. Är ni beredda? Vilket år arrangerades Gothenburg Horse Show första gången? Ni var nog inte ens födda. Jag säger Steffi. Vet du? Nej. Jag bara funderar på, var det inte något jubileum för ett tag sedan? Ja, förra året var det väl typ 40 års jubileum. Nej, Carl! 1977. Rätt. Jag hjälpte dig till svaret. Ja, det var man ska samarbeta. Då kör vi på nästa fråga. Vilket år vann Angelica Augustsson världscupstävlingen med Mick McDutelaire? Steffi gissar på 2014. Fel. Oh, får jag gissa då? Får du gissa? 2015. Fel. Då går vi till nästa fråga. Ja. Vad var rätt svar då? 2011. Och nu har vi en viktig grej här. Vem håller ställningen? Men vi har ett rätt svar. Ja. Nästa fråga är, vem vann världscupfinalen i hoppningen 2016? Två år sedan. Alltså kom igen nu, hur har ni med er historia? Då var ni faktiskt födda. Det här är ju pinsamt att jag inte kommer på det. Jag tänker att jag har chans att säga Rolf-Göran Bengtsson, men det kanske är igen. Nu skrattar alla. Det var fel. Ni får en liten ledtråd. Ett ostland. Jag vet, Carl. Pius Ytcher. Fel. Okej, en sista chans. Vilket ostland? Frankrike? Vilket ostland tänker du på? Landet var rätt, men ryttaren var fel. Nu vill jag ha ett svar. Steve Gerra. Rätt. Okej, det är min tur igen här då. Vem vann världscupfinalen i dressyr 2016? Isabelle Wert vinner ju alltid, så jag säger Carl Isabelle Wert. Charlotte Duchardin. Fel. Men då ska jag ge dem en chans till. Då säger jag ett platt ostland. Platt ostland. Det här med matrelaterade ledtrådar är ingen hit. Jag vet inte, det är lika dålig som jag. Ja, men, vänta, det måste jag kräva. 2016. Vem kan det varit då 2016? Är det en kvinna eller en man? Alltså, den är absolut för enkel. Och tiden är snart ute. Svar? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag kan säga så här mycket, att den här personen slog ju Tinne. Ja, men jag vet inte. Nej. Ni är dåliga på det här alltså. Hans Peter Minderhöjd. Ja. Platt ostland, ja, tack för den då. Okej, vi går här till sista frågan. Var går världscupfinalen i hoppning 2019? Då kan du inte fråga 18 istället? Ja. 18 vet jag. Får jag svara på det? Jag gissar på att det är Gothenburg Horse Show, Göteborg. Rätt! Ja! Och jag tror nog faktiskt att vi har en vinnare. Jag tror faktiskt att Carl har vunnit. Men det var nog bara med ett poäng, tror jag. Ja. Jag tycker det var roligast att jag inte kunde dressyrfrågan, men att jag kunde hoppfrågorna. Men vi har den roligaste frågan kvar. Och det är egentligen en utslagsfråga, vi tar den. Hur många hästar finns det uppstallade här under GOS:en? Jag gissar på 460. Jag gissar på 250. Ja, då var det faktiskt Carl som var närmast, cirka 248. Inte med. Var det 248? Tänk att jag hade sån hästkänsla. Ja, vad duktig du är. Ja. Ja, men de står inte uppställade. Men showhästarna är inräknade. Tack nu för en jättebra kamp. Steffi, du måste gå hem och läsa på lite. Man kan väl säga så här, summa summarum är att Steffi är en bättre ryttare än vad hon är frågesportsdeltagare. Det var ju tur det i alla fall. Okej, vi tackar Steffi jättemycket och Vivica Lund för detta. Och vi ses i nästa Idolmöte helt enkelt. Ja. Och lycka till här under tävlingarna. Tack.